Kära publik, mycket välkomna till firandet av 2013 års Lucia. Jag har fått den äran att guida er genom den här konserten och jag heter Harriet Ramsten. När Huskvarna var en egen stad firade säkert Huskvarnas Lucia, men det var länge sedan. Nu har skolan tre musikklasser och det är dessa elever som vi kommer att få höra idag. Nu har detta blivit tradition som vi alla gläds över. Traditioner är viktigt för oss i Sverige. Årets Lucia heter Stina Albertsson. Nu ska ni alla som har kommit hit ikväll känna er välkomna. Och vi hoppas att ni kommer att få känna en liten försmak av julen och känna er väl till mots när ni lämnar kyrkan. Thank you.
med ljus i min krona, med stämningsfull sång. Jag kommer när mörkast det är här i norden, när allt synes dött och förfruset på jorden. När endast i hjärtat vi alla förvimma, som vore det ej en endaste strimma av livande ljus och av värmande hopp, som om isiga kylan har hejdat dess lopp. Lucia symbol för det ljuset vill vara, som kommer från ovan det evigt klara, som skingrar vid dunklet i var människors själ, som lysa och värma vill och allt göra väl. Du eviga stråle, du ljus överallt, träng in i vårt bröst där det nu är så kallt. Jag hälsar er alla som för många gång, med ljus i min krona, med stämningsfylld sång. Tekniken utvecklas, ljussättning, allt.
Men Lucia blir aldrig mossig om du tänker på det. Lucia ska vara samma år efter år. Och vill man göra en förändring så protesterar vi. Vi vill ha Lucia. Det här är alltså fjärde gången som jag hörde Harry Granstedt berätta. 2010, 2011, 2012 och nu 2013. Som man ska försöka att få testa det här i detta mörker. Och det är ju alltid så att ni är så nyfikna och spännande. Hur ska man klara detta? Men i år har jag löst det svillrigare än man vet. Som en förebild för ungdomen och för framtiden. Tack så mycket.